Hej alla glada, välkomna till Lilla Snackisen som den här gången handlar om hockey, kan man väl ändå säga. Hockey-VM, det är ett stort evenemang i alla fall för oss svenskar. Och denna sportfest pågår för fullt just nu här på hemmaplan och i Finland. Men hur peppad är du egentligen på hockey nu när solen börjat skina och himlen är blå? Är du hellre ute och sparkar boll eller gör något annat skoj än sitter hemma och hejar på Sverige? Eller är du en som sitter bänkat framför TV:n varje match och vrålar "Heja Sverige!"? Vi på Lilla är nyfikna och vill veta, så berätta för oss i veckans snackis. Jag står nog lite mitt emellan i den här frågan. Förstå mig rätt nu, jag älskar verkligen hockey, men så här års så föredrar jag nog ändå sommarsporter. Men jag kommer ändå följa Sverige och vi hejar ju och hoppas på guld, eller hur? Ja, så tycker jag. Men vad säger ni? Hej, jag tycker det är bäst om att vara ute och leka i den varma solen än att sitta hemma och titta på hockey. Hej då! Jag tycker inte om hockey. Jag spelar hellre fotboll. Jag sitter framför TV:n och hejar på Sverige. Jag sitter inne varenda match och kollar på hockeyn. Hej, jag heter Liva och jag tycker att hockey är en ganska meningslös sport. För jag är så här fotbollstjej. Men jag skulle inte sitta hemma på fina dagar, i så fall om det var någon sängning. Men jag hejar på Sverige Hockey-VM. Hej då! Tack så mycket alla ni som har ringt till oss. Nu är snackisen slut för den här gången, men vi ses igen om en vecka i TV-rutan. Ha det riktigt bra tills dess. Tja då!